ABBA, mest säljande skivförsäljning av ABBA efter Beatles. Ja. Det är otroligt. Fantastiskt. Oh. Men måste säga att vi är överlyckliga över det som har hänt. Men ni är knappt svenska längre. Nu åker du också. Ja, jag sticker till solen. Ja. Han sticker till det här stället. Ja, Bahamas. Ja, varför det då? Soligt. Det är soligt. Det börjar bli lite kallt här nu. Jaha. Skatterna är kalla här också. Ja. Det blir någonting i vad du säger. Jag vet inte vad jag ska säga om det. Det har ju blivit en följd av utvecklingen. Mm. Och vi trivs med tillvaron som det är nu. Vad säger du igen? Det är fint, det är varmt, det är soligt, det är skönt, det är blått, det är grönt, det är blått, det är men ni ska jobba också. Ja. Nej. Jo, men det är viktigt nu. Det svåraste är ju nu att komma med en uppföljare. Ja, det stämmer, vi har snackat om det senast idag, vi ligger bra till. Vi har kommit upp med mycket bra låtar och sånt där. Vi håller på att skriva demos just nu. Mm-hmm. Gå in i studion. Vi har liksom material till en dubbel LP redan. Mm-hmm. Så att vi börjar välja och braka. Mm. Så vi börjar väl spela in nu i... Här vi säger mars, säger vi. Så får vi se vad som händer sen. När ska det vara färdigt? Vi måste väl veta det nu. Vi bör gå in i studio i mars. Sen tar det väl då en... Två månader tar det studio, va? Två, tre kanske. Ja. Och sen ska det ut. Eventuellt en singel då innan, lämpligtvis. I slutet av sommaren då. Vad minns ni helst från förra året? Vad tyst det vart. Alla har tappat minnet. Vi minns ingenting egentligen. Vi minns... USA-turnén skulle jag säga. Ja. Som turné. Otroligt... Jakob Steg i Ryssland. Ja. Ja. Det är ett minne för livet. Det är det. Ja, de här timmarna. Absolut. Ja, vad var det? Det var inte många timmar vi var där. Nej. Det kändes som flera år. Ja, jag undrar, minns ni det här? Det kommer. Vad är detta? Minns ni det här? Ja, var det på ditt rum eller någonting? Nej, det var på ditt rum. Försök. Nej, du fick ju mycket om det. Ja, jag förstår Gorbachev, för du höll på att gå åt pipan. Vi missade nästan planet. Just det. Vi missade nästan planet dagen efter mig. Men innan ni får det här så måste ni göra någonting som är ert signum. Jag kan tala om att det här är pepparvodka, ajabaja. Oj, oj, oj. Så måste ni göra. Ni får sjunga någonting a cappella, tycker jag. Oj. Ja. Kan vi sånt? Nej, han körde någonting i, vänta, Olof körde någonting i C-dur här. Har ni någon som har... Ta det nu då. Det du tar det. When lights go down, I see no reason for you to cry. I've been through this before. I reach your mind with no intent of being unkind. I wish I could explain. Can't you see it in my eyes? This might be our last goodbye. Tack ska ni ha. Jag tycker att vi friskar upp minnen av Sovjet och vi tar tunnelbanan eller metron mellan varuhus, diskotek, teatrar. Pajekali!